Tja, då gör vi en sån här liten unboxing från ingenstans. Det här blir ju typ april, nej vad blir det? Det blir typ maj månads unboxing, men ändå inte riktigt för att det här är inga nysläpp. Utan det här är öl som jag bara vill ha hemma. Så det här får bli en sån här öl som jag vill ha hemma unboxing. Så vi kan börja med de här då. Saltier. Det här är en British Best Bitter. Det är en helt vanlig enkel mild engelsk pale ale bitter. Det är alltid trevligt att ha bara öl hemma som är 4-procentiga, 4,5-procentiga. För att de är milda, de smakar gott. Du får inte huvudvärk, det är inte för mycket alkoholhalt och sånt där. Så ibland vill man bara ha en enkel öl, så att jag ser fram emot den här. Har vi en till här. Vanilla Mild från Rudegate. Och det är en Dark Mild. Och det här är samma sak här. Det här är en 4-procentig Storbritanniens vanligaste öl. En mild helt enkelt. Och de är dark och de är milda. Och det är som en... Det är som en mörk lager av något slag, fast mer åt pale ale-hållet. För att den har ju lite mer kropp och lite mer smak, lite mer rostat. De har ju 3-4 olika humlen i de här ibland, så samma sak där. En trevlig, bara enkel öl. Och sen är det, många av de här ölen har jag ju druckit här. Brussels Calling. Förra året så drack jag den här. Jag tyckte den faktiskt var en jättegod belgisk IPA. Så den har ju den här belgiska gästen. Fast mer beska från IPA. Alltså en riktigt skön, bra beska. Så det här är en belgisk stuk. Det är typ som en trappistöl fast med mera humle. Så den här är riktigt nice om man gillar mera humle, fast du vill fortfarande behålla den här belgiska stuken. Så jag kan rekommendera Brussels Calling. Den var bra förra året och jag vet att varje år så gör de en ny. Här har vi en Schnappe Seppel. Det är en Keller Beer. Schnappe Seppel, det är en Keller Beer. Jag vet inte så mycket om den, men jag vet att det är en kellerbier. Så en källare, naturrubb, ja i alla fall. Så ser den ut, har ingen aning. Jag tycker ju om kellerbier, så jag tänkte jag ska testa den här. Hur ser den smakar? Jag tog en Lervig också här. En Lervig, en Tasty Juice, en Double Dried Hopped IPA. Lervig, de gör bra öl. Ibland, inte alltid, men de gör bra öl. Alltså det är ändå Norges bland bättre bryggerier. Men man måste få tag i de här färska, så då är de jävligt nicea. Mycket flaskor, jag gillar flaskor. Den här har jag druckit. Jag vill ha hemma, den är bra. Mera Keller Beer. Det här är 15 och 16 Keller Beer. Jättebra öl. Ni som inte har testat den här, snälla gör det. Den är så jävla god. Det här är nog bland de bästa Keller Beeren jag har druckit. Jag tror att jag gav den 4,5 i betyg. Nästan 4,75 skulle jag kunna ge den här i betyg. Men vi får se hur den här smakar nu, någon månad, några månader efter. Men jag köpte två. Det här är bra öl att ha hemma. Weihenstephaner. Fortsätter vi med de här då. 27.06.2022. Så det här är absolut inte färskt. Den är långt ifrån att vara så här färsk. Men samma sak här. Nya Carnegie. Ha två såna här hemma alltid. De är dunderöl. Riktigt jävla bra öl. Jag gillar Nya Carnegie. Deras 100 watts IPA. Den är bara så jäkla enkel och god. Jag tycker om den jättemycket. Och så har vi den här då. Jättebra öl tycker jag, jättebra öl. Se hur det ser ut i kameran. Får man plats med alla birorna? Ja då.
Men som sagt, det här är många av de här ölen jag redan gjort review på. Jag har gjort review på den här. Vill ni se review så sök på Keller Beer. Nya Carnegie Keller Beer. Sök på den så hittar ni den reviewen. Den är fantastiskt bra. Samma sak med Weinstefaner. Det är bara skriv Cooler Beer. Och så söker ni Weinstefaner. Så hittar ni. Ni kommer hitta den här. Cooler Beer och sen Keller Beer. Mera Keller Beer. Från Subbe Bryggeri. Ja, Subbe, jag kan säga så här att jag beställde två. Grejen är så här, jag var på ölfestivalen och jag testade första gången Subbe Bryggeri. Ölfestivalen i Uppsala, Beer & Whiskey, mässan. Jag kan säga så här att det fanns inte så många bra bryggerier där. Det var inte alls så här som i Göteborg där de hade Dugges, Omnipollo, de hade Apex, de hade alla Spike, de hade Oh Brewing, Stigbergets. Alltså de hade värsta bryggerierna där, alltså bästa. Medan i Uppsala vi hade ingen som var riktigt bra. Men jag kan säga att det här är riktigt underdog bryggeri som jag tycker gjorde jättebra öl. Så att jag testade deras Keller Beer där. Den här kom in på 6%, så det är högt också. Men jeg kommer ihåg att jag testade deras Keller Beer och jag tyckte väldigt mycket om den. Så jag köpte två stycken här nu. För att jag tyckte väldigt mycket om den. På grund av att de gjorde bra öl. Så att två stycken därifrån har jag beställt. Subbe Bryggeri. Kanske kan jag så här istället. Samma här, Subbe Bryggeri. Det här är deras Kaleidoscope. Nej, Kaleidoscope. Och det är en IPA då, som jag tyckte också väldigt bra. Jag tyckte att det här var bland de bästa ölen på ölmässan i Uppsala. Alltså det här var ingen så här speciellt bra öl. Bara det att det fanns inte så många bra bryggerier där, förutom de här. Jag tyckte väldigt mycket om de här. Så att de hade bland de bättre ölen där. West Malle, en trappist, trippel. West Malle, jättebra belgisk öl. Gillar man belgisk stuk som Vreta Klosterbryggeri. Jag tycker West Malle och Vreta Kloster, de gör de bästa belgiska ölen. Jag är inte så mycket för La Trappe faktiskt. La Trappe är sådär, den är inte så speciell. Duvel är bra, Duvel. Duvel Morgat, den är väldigt bra. Men West Malle, det är alltså topp 1, topp 2 tillsammans med Vreta Klosterbryggeri. Så West Malle och Vreta Kloster för mig håller jag varmt om hjärtat. De gör jävligt bra belgiska öl. Snakehead, jag ska se hur färsk den här är. Ni tappad 9 december 2021, okej. Okay. Jag har druckit den här två gånger på tapp och jag har tyckt att den här varit supergod bägge gångerna. Men jag tror att det här är en sån här öl som är bara supergod när den är färsk. Men sen när den kommer på flaska eller på burk så är den inte alls lika bra. Men det skiter jag i. Jag tänkte jag ska testa den här i alla fall. Och se hur den här smakar. För jag tycker om Snakehead Deepan. Den är... Vad är den Deepa? Den kommer in på 6,6% och den... Snake, nej, det är ingen Deepa. Men i alla fall, den har jävligt bra bäska. Så det här är en sån här öl som du bara får cravings för att den har jävligt bra bäska. Och den är från Uppsala brygghus. Och så såg jag den här, det var en, vet jag inte, plastburk. Plastflaska. Jag tror att det var någon som... Det var någon som räckade den här till mig, tror jag. Bumblebee. 17, den kostar inte mycket, den kostar typ så här 17 spänn eller någonting. Men det är en dried hop with sass, 4,7%, det är någon form av lager, pilsner, ja, men det är en pilsner för 17 spänn. Men den kan vara bra, får se hur den smakar, det ska bli kul att testa någon sån här lite billigare öl, under 20 spänn. Inflationen är hög idag. Man har inte råd med dyr öl längre. Men det är tur man har jobbet kvar i alla fall. En till. Keller Beer.
En kellerbier, hell. Så en till kellerbier. Som ni ser, jag älskar kellerbier. Alltså det är min favorittyp. Alltså det har blivit... Alltså man skulle kunna säga att belgiska ölen är topp ett. Och sen är det väl hazy. Ja, jag älskar New England. Jag älskar hazy pale ale, hazy New England. Jag älskar New England. West Coast och sånt där, jag älskar det. Men kellerbier... Alltså en vanlig lager kellerbier, de är så jävla goda. Så jag vill bara ha såna hemma. För att det är när jag väl är riktigt sugen på en öl, då vill jag faktiskt ha en kellerbier. Jag vill inte ha någonting annat. Jag vill ha en kellerbier. Det är liksom, det slår allt. Alltså bara en vanlig enkel kellerbier. Det är därför jag har liksom, jag har ju några här. Kellerbier, kellerbier, kellerbier. Ni ser, jag har två av dem här också. Det här är öl som man ska ha hemma. För jag gillar kellerbier, det är jävligt bra öl. Ja, så har vi mer då. Ja, det var alla. Jo. Så var det den här då. Ja, Funky Fluid. Det är ett polskt bryggeri. Och ni vet ju vad jag tycker om polska öl. De är fantastiskt bra. Det här är Funky Fluid Triple Pastry Sour. Det var typ den dyraste ölen här och den kostade 50 spänn typ. Men det är klart att jag ska beställa den här. Jag tänkte, ja men fan, jag måste tänka köpa en Funky Fluid från Polen. De är bra. Speciellt om de säljer den på Systembolaget. Nej, men jag beställde den där. Det var alla ölen. Det var alla ölen för den här gången. Så får vi se om jag beställer några. Beställer några för, vad blir det? Jo, men jag kommer göra en beställning. Jag kommer göra en beställning på nya släppet för maj. Så det här är bara öl som jag ska ha i kylskåpet. Öl som inte är så känsliga för att bara hänga ett tag. Det här är ju inga humlekänsliga öl. Och fast när det är mycket humle, en färsk nejpa, de ska drickas så fort som möjligt. Inom en månad helst. Helst ännu fortare. Men max 3 månader, sen är det bara slänga den. Har den varit tappad i burk eller flaska i över 3 månader, det är ingen idé nästan att dricka den. Om det inte är typ Stigbergets West Coast eller Fata Morgana. Men samma sak där, de tappar jävligt fort. Jag tycker de är som godast när de är nytappade. Absolut. Men de här är inte lika känsliga. Ja, det var allt för mig. Tack för att ni tittade. Och ja, som ni vet, jag har fortfarande haft så här covid. Så jag har inte haft gjort så mycket klipp. Men ja, några av de här har ju redan druckit. Så att ni kommer ju inte se dem på review igen. Men ni kan ju se på gamla klippen som jag gjort. För att troligtvis så håller de, tycker jag. Det var allt för mig. Tack för att ni tittade. Ha det bra. Hej då.